Jag är laktosintolerant. Jag blir dålig i magen och mjölk. Men också grädde, crème fraîche, ost och smör. Gör att jag ofrivilligt sprider viss odör. Ibland kesella, filmjölk, choklad, yoghurt, keto, maräng och nougat, potatismos, soufflé, margarin, pannkock och flesta måtar, kul och stuvning. Och jag som sprättelse, feta och bifilus, tårta och pepparkak och knäck och dufilus, risotto, glass, lasagne, semlor och stroganoff. Det gör mig världsspänd och löser många för och jag saknar inte sin laktos, men jag kan minst äta fullkornsbröd, frallor och knäckebröd, nudlar och vårrullar, pasta och rostebröd. Men det kan inte ni med glutenallergi, som är den mest hjärtesöntigaste, knäppaste allergi som finns. Losers!